Årets ledare är alltså det första priset under kvällen. Och priset tilldelas den ledare eller tränare som under det gångna året har visat på stort och framgångsrikt ledarskap inom och utanför idrottsarenan. Här för att dela ut priset välkomnar vi upp på scen Riksidrottsförbundets ordförande Björn Eriksson tillsammans med ATGs representant Pontus Gille. Hej, alltså Björn, jag blir lite nervös med dig och mickar. Alltså, ja, precis. Men om du håller den där lite snällt och försiktigt. Nu är jag hemma hos Åsa. Så jag har inga skor på mig. Jag glömde skopåsen hemma. Men så är det när man går på fest. Ja, så är det. Det brukar vara lite mer lättsint och sådär, va? Så jag är jättestolt att vara här. Ja, vad bra. Nu tänkte vi att vi ska välkomna. Hej Pontus, välkommen du också. Hej, stort tack. Tack. Du, jag tänkte höra, årets ledare, hur viktiga är en ledare för en verksamhet, tycker ni? Ni är ju båda ledare i respektive där ni är. Ja, men det är otroligt viktigt att man har någon som dels är det ju en organisatorisk roll, såklart. Men en stor roll i det idrottsliga är kanske att motivera. Och i alla ledarskap är egentligen att få sin organisation eller ett lag eller en individ med sig och motivera till att verkligen göra den där satsningen. Och i idrottsperspektiv så är det väl liksom att verkligen anstränga sig och köra de där träningspassen när det kanske inte är så enkelt eller lätt med ett mål i sikte. Jag tänker lite antitermer här. Jag såg en gång en kille som skulle berätta det här. Det var en politiker. Det här gäller inte generellt för politiker utan just den. Och han svarade på följande ganska ointelligenta sätt. Jag måste ju följa dem. Jag är ju för katten deras ledare. Han hade något missuppfattat ledarrollen. Ledare stigs med stora L. Tillgivenhet, hängivenhet, men också något som betyder någonting. Det är ungefär som den som älskar rokokospegeln från Fasteragda från 1880-talet som liksom grej att ha. Eller första kärleksbrev eller vad du vill. Någon som ger utan att själv ta strålkastarscen. Det är den stora ledaren, tycker jag. Då tittar vi på de nominerade. Årets ledare inom parasporten. Priset tilldelas den ledare eller tränare som under det gångna året har visat på stort och framgångsrikt ledarskap inom eller utanför idrottsarenan. Göran Engström, fotboll. Göran Engström var en urkraft i arbetet med att bärga hem fotbolls-VM till Sverige 2018. Under mästerskapet i Karlstad höll han ihop arrangemanget från golv till tak. Det blev en succé och Inas fotbollen fick välförtjänt tid i rampljuset. Åsa Eklund, kanon. Åsa Eklund har med sin tränarkompetens och engagemang hjälpt Helene Ripa nya nycklar för att slå världens absoluta kanotelit under säsongen 2018. Ett ledarskap som bland annat bidragit till Helens EM-guld och sommarens sensationella VM-guld. Andreas Jonerholm, simning. Under Andreas Jonerholms ledning tar utvecklingen för svensk parasimning kontinuerliga kliv mot toppen. Jonerholms landslag har fortsatt skörda medaljer. Under VM blev det makalösa 2 guld, 2 silver och 4 brons som senare under säsongen kunde plussas på med 6 EM-medaljer. Då ska vi ta och om jag håller i mikrofonen Pontus. Så tar vi och river kuvertet. Årets ledare inom parasporter är... Kommer det? Andreas Jonerholm, simning. Under Andreas Jonerholms ledning tar utvecklingen för svensk parasimning kontinuerliga kliv mot toppen. Jonerholms landslag har fortsatt skörda medaljer. Under VM blev det makalösa 2 guld, 2 silver och 4 brons som senare under säsongen kunde plussas på med 6 EM-medaljer. Andreas, här får du lite diplom. Tackar. Hur känner du Andreas? Ja, det känns bra. Känns bra. En härlig start på kvällen. Absolut. Kunde du ana detta? Jag hade väl någon misstanke, men det är en stor ära. Det är det. Vad är det som har gjort att ni lyckas otroligt bra i simningen? Det är ett fantastiskt gäng atleter och det är de som gör prestationen. Och det här gänget tillsammans är helt otroliga tillsammans. Din roll? Vägleda och guida, men det är de som gör prestationen. Har du möjligtvis med ett par extra skor till Björn?
Tyvärr inte. Inte, där sprack det. Ja. Stort tack och grattis. Tack, tack. Tack så jättemycket. Vi har fotografer här.